Och klockslaget är 22.20 nästa fredag. Det är i år 50 år sedan andra världskrigets slut. TV2 kommer under våren att sända olika program med anknytning till detta. Och då kanske framförallt den engelska dokumentärserien En värld i krig. Den här serien skildrar inte bara det militära skeendet utan ger också en bild av de sociala och politiska händelserna i de länder som deltog i kriget. Och kanske är det så att man mot bakgrund av vad man ser i den här serien bättre kan förstå vad som händer i vår värld idag. Här är nu första avsnittet. Året är 1933. Hitler har just kommit till makten och nationalsocialisterna jublar.